Ja, för det första finns ingen piska stämning i kyrkan. Jag tror att det finns en glad och fri atmosfär. Halleluja. Så går det hishtika haja. Att evangeliet går ut. Polen, tjukobarastika haja. Tjeckoslovakien, halleluja. Halleluja. Rumänien och Bulgarien. Halleluja, Ungern, kakatata haja. Halleluja, Sovjetunionen. Jakajaja, just det. Ready, ledes, delay, revia, sikadia, li. I Jesu namn avskiljer vi er. I Jesu namn sänder vi ut er i den heliga andes smörjelse och kraft. Jakaj! Halleluja, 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 prisat vare Herrens namn. Halleluja, och allt folket sa... Ja!